sun begins to shine again. Taking all the advice there is, and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Hörni, varmt välkomna tillbaka till en ny video. Har ni sett mig så här förut? Jag tror inte det. Som ni har förstått så sitter vi på den här båten nu på väg till Sandhamn, till Sofia Wistam, där vi ska spela paddelturnering, äta en vinlunch. Den ser jag jävligt mycket fram emot. Men nu ska vi få stanna här, för att Malin har nämligen tagit på sig en urinvägsinfektion, så att jag måste kissa 10 gånger i timmen. Ja. I'm so tired of Här får vi ett gott mottagande av the queen, Sofia. Hallå! Det känns verkligen som att, att solen alltid skiner på Sandhamn. Jo, men den gör ju det. Visst gör den det? Ah, älskar. Det kostar också att vara här. Ja, ah, det är det. Inte billigt. Ja, exakt. Nej, men det är därför man... Jag kan inte fatta att jag aldrig har varit här. Ja, men det är lite sjukt. Oh, där är paddelbanorna. Nej, men titta vad hon har fixat. Oh my god. Har du blåst upp dem själv? Alltså, du är så duktig, Sofia. Det finns en pokal. Den ska i mina händer. Åh, oh, kolla vad fint du har gjort. Det här är liksom ett schema. Yeah. Jag har inte heller spelat på typ, jag tror det är lite över en månad. Jag måste ju säga det fall att man åker på dänga liksom. Nu är vi på plats hemma hos Sofia. Alltså, här tränas det. Viktor, ska du haka på? Viktor sa precis, han har inte spelat paddel på 6 veckor och äter beasås till frukost. Han bara, det här kommer gå bra. Oj, då var du ombytt och klagar man. Så fin. Alltså det ser så svårt ut. Och hörni, det finns ju inget annat inför paddel än en härlig liten clean. Och det är här vi ska spela. Och vi ska då köra americano. Det vill säga alla möter alla. Men, oj, hallå. Tjena. Tjena, Martina. Stå och förklara reglerna här. Det ryktas om att du kommer vinna. Gör det? Ja. Nej, det är bara ryktas. Sofia sa det, nämligen. Ja. Det smöras här borta. Ja. Håll käften nu, din jävel. Americano, alla möter alla. Vi kommer stå kvar med en vinnare. Kan vara Mallan. Kan vara någon annan. Jag åker inte härifrån. Först, den här är mina händer och det är den redan. Klart om det är prisutdelning eller inte, men det är bild i alla fall som ska tas. Här är jag finns några längden också. Längden. Backa. Ja. Mina ben smala ut. Ja, det är hela du. Vem vann? Alltså Sofia, du tror att det där var så jävla planerat att du skulle hålla in där på bilden så att alla tror att du vann. All right, nu är vi redo. Vi är klara. Vi har ett resultat. Vi vet inte resultatet än. Men jag tror, om jag får chans, att det var jag. Nej, skoja. Bettina som vann, tror jag. Men vi får se. Bettina, jag tror verkligen att det var du som vann. Tror du det? Ja, jag tror att du vet det också, men du försöker spela ödmjuk liksom. Jag vet, jag är så svårt att spela ödmjuk. Martina, vart är du? Det ryktas som att du vann. Jag känner smaken av seger. Vad är det för alla dårar jag hamnar med? Okej, nu ska vi käka lunch och det blir någon slags prisutdelning. All right. Du tar inte alls uppmärksamheten mot dig. Ingen glo. Nej, men bra. Gud vad fint det var här, kolla. Har du redan vunnit eller har du bara lagt förslag på det? Hon har inte vunnit, kan jag be att tala om för det. Hej! Tja! Jag vill ha samma bokabord. Ja, men absolut!
först så ska ni få mingla lite grann. Gud vad trevligt, älskar mingla. Så då tänker jag att ni får bo här i vår härliga. Nej, fy fan vad nice. Ni ska få börja med vatten. Vatten, vem fan beställer vatten? Nu är det Sofias egna vin här som serveras. Fy fan vad trevligt. Medaljen går delat till Malin och Klara. Nej! Oj! Fan, vill jag skåla, men jag har ju tre kameror här, men vi löser det. Skål! Vinnare till som får den här fina pokalen som då är vandringspokal. Bathina! Yay! Ah, spela förvånad. Här har vi Sofias son som jobbar här. Tjena, tjena. Säg hallå till bloggen. Tja, bloggen. Nu fick du säga meningen. Hur många har du som tittar? Hörru du, det är väldigt få så jag kommer inte ens nämna det. Det är jag, mamma, pappa och mormor. Alexandra tyckte precis att jag var pinsam för att jag frågade. Vår servitör är nämligen, tycker alla, väldigt snygg. Han är snygg. Ja, du är också jävligt snygg. Att du kände att de där orden passade in på dig. Men Malin, då vill jag bara säga till bloggen. Eller bloggen. Att jag har lite. Jo, det är väldigt långt sommar utan Padel och Malin. Ja, alltså jag känner samma. Och vi har försökt att få till att jag ska komma till Sanna. Men vi, nu kör vi i höst och vi kör idag och vi kör idag och vi kör idag. Boom! Hör det med netto? Med netto. Det är allt vi pratar om i den här bloggen. Och den snygga servitören som jobbar här. Han är lite för ung för mig, servitören. Men Alexander tyckte det var så pinsamt för jag frågade han. Jag bara, får du mycket ragg på jobbet? Och han bara, ja men en del så här. Och hon tyckte det var jättepinsamt att jag frågade. Men jag känner så här, vad fan, man måste fråga. Okej, okay, då var jag här. Annat glas har druckit och nu är klockan 4. Båten går tillbaka in till strandvägen alldeles strax. Så nu ska jag bara dricka upp det här och sen är jag bara hem, fixa sig, för ikväll väntar jobb. Even when my teardrops start to dry, sun begins to shine again. Taking all the advice there. God morgon hörni, idag är det en ny dag. Alltså, jag lär mig aldrig. Varför tror jag att, alltså nej, jag måste börja stänga mina garderober och luckor. Alltså jag är en sån person som lämnar alla luckor och allting öppet. Jag har insett det, att jag är en sån här. Ja, hallå. Jag har en lat personlighet. Hörni, hur som helst, jag insåg att det här kommer bli en paddelvlogg. För att jag har precis fått hem ett bud med en notis att Mr. Charles will pick you up at Scandic Anglais 08:15 tomorrow. Tomorrow är idag. Så att ja, det här kommer bli en paddelvlogg hörni. För att Mr. Charles, han ska nämligen hämta oss. För vi ska ut till Ellery Beach House och spela paddel och spa. Så hörni, nu är jag redo. Vi får paddelkläder på plats. Så att jag har på mig en vanlig klänning och har packat med paddelracket, skor, allt sånt där som jag behöver för att ta hem den här jävla paddelturneringen. Hörrni, jag känner på att jag kommer vinna. Nu ska vi dra ut till Lidingö, till Ellery Beach House för att kamma hem den här paddelturneringen. Häng med. Okej hörrni, vi är i Alexandras bil. Vi skulle ju få åka fick vi veta. De skrev precis och bara, du och Alexandra ska åka i en Bentley. Ja, typ lyxbilar med grej. Ja. Nej. På grund av Alexandra, givetvis inte på grund av mig. Eller vi kan låtsas att det är på grund av mig. Men Alexandra hade ju som sagt, hon visste inte hon skulle lösa med parkering och grej. Så hon tog bilen själv. Men vi känner rent spontant här nu så här bara, fuck.
Hade de kunnat sagt att det var en Bentley lite tidigt. Even when the sun begins to shine again, I've taken all the advice there is, and none of it has helped. I'm so tired of love songs, sick and tired of love songs. I'm so tired of you. Ja, då tar vi utomhuspoolen då. Alltså gud, det är ju lite kallt, hörru. Nu är hösten på väg. Sommarvärme längre. Fokus på dig, du är din kamerajävel. Vilken säng vill lager man? Ska vi ta den i hörnan då? Ha, den eller den? Jag tänker den här, för det var något konstigt jävla överdrag där vid kanten. Jag kommer förstöra bilderna. Oj, det var jätteblött ju. Men det här går ju inte. Det var jätteblött. Men vad gör vi då? Vi kan ju inte ligga här. Nej. Nej. Haft sol idag liksom. Alltså verkligen, hade man kunnat bli lite brun. Ja. Det är sämst. Men gud, kolla Alex, där nere är en scen. En stand-up scen, du som är så jävla rolig. Så. Jag får låtsas att det är sommar. Alltså verkligen. Men alltså är sommar redan över nu eller? Nej, can't say that. Sorry. Jag vågar liksom inte gå ner i vattnet, för det är lite halvkallt. Jag vill ha något varmt. Så jävla mysigt här. Man får liksom ett lugn så fort man sätter foten inne på ett spa. Jag och Alex spar inte ens. Vi är de här tråkiga som bara, jag har precis sminkat oss. Bara, vi kan inte passa, vi kan inte bada. Okej, gumman, vad ska vi ställa baren? Klockan är 09.00. Alex är redan sugen på en vodka soda. Jag skojar. Nej, vi tänkte beställa en snack kanske. Nu skiner solen, så nu springer vi ut. Ah, äntligen. Det blir liksom ett helt nytt ställe när solen lyser. Det är helt sjukt. Det är så mycket finare. Paddelbanorna. Ja, men nu är vi redo. Ja, men alltså, nu är vi kittad. Tävlingsmänniskor. Alltså, vi är så taggade. Vi har hört att det är riktigt bra priser i potten, så att nu kör vi. All right. Jag är priset. Ja. Oh, nu kör vi, gumman. Här har vi priset. Ja, vi går runt. Höger. All right. Ah, sinnes. Nu kör vi. Nu kör vi. Så nu har vi tagit på oss träningskläderna också som vi ska spela i. Så att det var en vit hoodie, ett par rosa tights och ett rosa linne. Satan vad bra jag kommer vara. Återigen, det är tydligen riktigt bra priser i potten. Så att jag kommer fan köra alltså. Hallå! Alltså gud, tack! Och så den här jävla vloggkameran i högsta hugg hela tiden. Let's do this!
Och vädret blev bra hörni, det skulle liksom regna och så helt plötsligt, vad är det här? Blir det ett paddelracket också Alex? Okej, vi har ju fått racket här trots att vi hade med oss. Oh, det här är ju det som Margot har designat. Så hon lämnar en liten lapp här, vamos tjejer. Tack Margot, jag ska inte göra dig besviken. Det här är vinsten, en fotmassage. Jag vet att jag kommer vinna det här så att, alltså back off, back the fuck off. Alltså vad vi blir spoilad idag. Wow, vad gott. Bra spelat tjejer. Riktigt bra. Vi tar en rematch om några veckor. Ja. Ja. 100%. Alltså det här ser ut att vara liksom en milkshake. Wow. Det var så god. Och vinnaren får ju den här fantastiska produkten från Low Life och det är Malin. Yay! Glaset, men gud, eller? Tusen tack! Mm. Gud vad trevligt! Är alla sugna eller? Är det bubbel eller? Det är bubbel! Ja, varför inte? Ja men allt går väl ner, skål för vinst! Hörrni, nu blir vi fan mig inte av med regnet alltså, det pissar ner, alltså det är helt fruktansvärt, jag blir så deprimerad. Jag är hemma, jag har duschat och fixat mig, nu ska jag möta upp några vänner på lite käk helt enkelt. Eventet var ju svinnice och där är mitt pris som var en, jag vann ju paddelturneringen som ni säkert inte missade. Så edmjuk. Och jag vann en fucking jävla fotmassagemaskin. Den kommer gå på högvarv kan jag be tala om för er. Ja, då var det jag som glömde mitt paraply på halvilska. Så att det här får funka. Ja, nu kör vi. Fy fan, folk måste ju tro att jag är helt jävla efterbliven. Men alltså jag vägrar. Jag har stått i onödan och lockat mitt hår. Och sen liksom, nej, nej. Jag vet inte om det hjälper så bra dock. Frågor på det? Nej, nej. Okej, bra. Vi ses på TED. Tja! Oj, nu blir det någon folksamling här. Okej, okay, hej då, då. Jag går i min ensamhet med plastpåsen. Hej då. Det slutar inte regna, alltså det är bara öser ner. Åh fy fan, åh fy fan, åh fy fan. Ja, hörni, det regnar. Jag ska hem nu, klippa på YouTube. Jag vet inte om jag har sagt det, jag har typ så här 6 YouTube-videos som bara ligger, som jag måste klippa på, i och med att jag har filmat så jävla mycket under semestern och allting. Så jag ligger lite efter kan man säga. Så jag ska hem och klippa nu, ska försöka få till ett gympass och se om det blir av. Jag är så jävla mätt, så just nu vill jag bara gå och lägga mig. Oh. Fan vad det regnar. Jag vill typ lägga mig på soffan alltså. Herregud hur jag ser ut. Jag har precis haft det absolut jobbigaste samtalet. Nej, jag kommer inte att blogga mer idag. Jag hoppas ni förstår.